Kryptomarknaden skakar och börserna vänder ner och så tar vi upp en lite bortglömd småsparfavorit väl rustad för bättre vinst och tider. Det är den 2 december. Varmt välkomna till Börsfrukost. Jag heter Anna Stjernqvist och med mig har jag Elinor Bäcket. Hej. Hej! Välkommen Elinor. Tack. Kraftiga ras i krypto. Vad är det som händer? Ja, vad är det som inte händer kan man säga? Nej, men det är bitcoin var nere som mest 8%, så ska vi säga att den hämtade sig lite. Och det betyder att nedgången sedan oktober är ungefär minus 30%. Så det får man väl säga är en ganska rejäl nedgång från väldigt höga nivåer dock. Men det här är diverse uttalanden, bland annat till exempel från Kina, från Fed i förra veckan, även från kreditinstituten som uttalar sig. De fallen blir extra starka för att folk är belånade. Man måste sälja ännu mer och så blir det som en dålig snöboll. Kan man säga. Ja, och bitcoin handlas just nu då för knappt 87 000 dollar. Jag kan även notera att bitcoin backade 6% igår ungefär. Strategy som investerar i bitcoin backade också runt 3% och Bloomberg har rapporterat där om en växande oro för att man ska sälja av sitt innehav om kryptopriserna fortsätter ner. Så det blir väl en historia att fortsätta följa helt enkelt, bitcoin. Ja, och än så länge är det ju inga smittoeffekter som tur är. Nej, men en stängning svagt neråt igår på Wall Street i alla fall. Ledande index var ner 0,5% ungefär vardera. Inte fullt lika dramatiskt, men bryter ju ändå 5 dagar med nedgång, eller uppgång ska jag säga. Hur ska man tolka det? Ja, men just så. 5 dagar uppgång, fortsätter det så, jag menar, då har vi en börs på hur mycket som helst inom kort. Så att, det är väl ganska sunt. Vi har ju fått lite blandade siffror, för en del lite småtråkig makro från just USA. Så man får väl säga att det är väl ett styrketecken av börsen att ändå hålla emot helt okej. Ja. Dock blandat med bra siffror när det kommer från detaljhandeln och hur handeln har gått under Black Week. Ska tilläggas. Ja, kul. Det är väl ett styrketecken. Även Boost har ju rapporterat rekordförsäljning under Black Week. Precis, det gjorde man och man bekräftade även sina prognoser. Får vi se hur marknaden tar emot det under dagen. Jag kan också nämna att Walt Disney steg faktiskt, om man ska nämna någon enskild aktie. Och det är den här Zootropolis 2 som gick bra i premiären. Intressant. Och apropå makro, lite svagare industri-PMI där som du nämnde då framförallt sysselsättningen kom in på nersidan och indexet landade totalt på 48,2 i november från 48,7. Det var också lägsta nivån på 4 månader. Annars är det en ganska så tunn agenda idag, inte sant? Men lite makrosignaler även från euroområdet. Ja, men precis. Vi får preliminär inflation för euroområdet. Vi får även arbetslöshet. Och till skillnad från USA så väntas ganska stabila siffror. 2,1% mot målet, med andra ord. Ingen dramatik således. Och någonting annat du vill plocka upp från den ganska så tunna agendan som vi har haft idag? Någon spännande nyhet under morgonen? Nej, men jag noterar att man fått sänkta tullar då från Sydkorea till 15%, vilket får de sydkoreanska biltillverkarna att stiga, till exempel. Jag kan också säga det att de här makrosiffrorna liksom bekräftar väl att det ökar sannolikheten för att Fed sänker i december och den sannolikheten är numera 87%. Så det blir ganska sannolikt en sänkning i december helt enkelt. Det borde väl vara positivt och tolkas som positivt av marknaden. Ändå såg vi ju nedgångar igår. Ja, precis. Det är det där. Dåliga nyheter, dåliga eller bra nyheter. Ja, det är ibland svårt att tolka. Men än så länge då bra, får man säga. Ja, men annars så ser det ut att bli en betydligt lugnare dag idag som sagt. Även börsen verkar ju öppna försiktigt precis nu och vi har ju även fått lite köprekar bland annat. Även en försäljning som vi ska
följa upp Ambea. Ambea ser jag är ner 3%, vilket är då mer än den rabatt som den försäljningen innebar. Jag tror att den var på dryga 2% och Ambea är ner 3%. Köp och säljrekommendationer ska jag säga. Scandic Hotel backar ganska ordentligt. 8%. Ja. Sänks till motsvarande sälj då undervikt av Morgan Stanley. Jag noterar också att Bonsupport är ner på, det var någon ny produktkategori som det lät som en, men det är alltid lite svårt att klura ut vad de där nyheterna betyder. Academedia får också en köprek men backar trots det 0,5%. Börsen är ner försiktigt. Saab lyckas stiga 1%. Även Skanska och SCA lyfter medan Evolution, Astra och Atlas Copco placerar sig i botten där. Ja. Men en lugn start helt enkelt. Ska vi gå vidare? Du har ju skrivit om Hexpol, ett småländskt bolag som tillverkar gummi. Precis, det är polymer, gummi och plast. Detta bolag som ju är lätt att tycka om. Man har en stark balansräkning, man har en väldigt bra marknadsposition och man har en fin ledning från Climate Solutions, Nibe, alltså Nibes största affärsområde, deras gamla chef som är vd. Och man är också marknadsledare inom flera nischer. Det här gällde ju även för 1, 2, 3 och 5 år sedan och senaste året har det helt enkelt gått riktigt trögt. Det är en av börsens surdegar kan man säga. Så, men förutsättningarna finns där och vad är det då som ska få det här? För jag satt ju då och avvakta för ett år sedan och nu har jag vänt till ett köp. Jo, men det här är en aktie som är tidigt ut i cykeln och många av de andra industribolag som är det har vi redan sett en uppgång i. Det har alltså inte kommit här. Och vad beror det på? Jo, det finns en väldigt ett stort beroende av fordonsbranschen som är för bolaget visserligen minskande men ändå runt 40% fortfarande. Och det vet vi alla hur glatt och livat det har varit i den sektorn under väldigt lång tid. Men här kan man ändå se att man kan tänka sig att det ljusnar i nästa år eller åtminstone stabiliseras och det räcker ganska långt för Hexpol som då har haft en negativ tillväxt under flera år på grund av detta. Så hur mycket ska aktien upp och vad krävs? Nej men det är ganska, alltså den är lågt värderad, både rent historiskt och sen skulle man säga att Hexpol kanske har varit lite för högt värderad under vissa, som du nämnde, småspararfavorit. Men 11 gånger vinsten på mina beräkningar fram till 2027. Det är på relativt låga förväntningar och jag ska också säga, för det finns ju såklart andra än fordonsbranschen, men byggmarknaden som också är viktig har redan börjat, precis, här ser vi vinst per aktie. Och man lanserade också nya mål för vinst per aktie, vilket till 2027 då är det här ju då lägre än. Men så att det som framöver som gör att det här ska då lyfta, förutom att vi kan se att fordonsbranschen stabiliseras, kanske vänder lite svagt redan i nästa år. Det är att bygg redan går bättre. Kablar är ett växande affärsområde med jättestark vind i ryggen. Och att vi också kan se förhoppningsvis då en normaliserad rörelsemarginal när volymen ökar och det blir lite bättre förhållanden helt enkelt. Och det är väl framförallt rörelsemarginalen som har varit på negativa överraskningar på senare tid. Och det som också jag skulle säga som man då lanserade på deras kapitalmarknadsdag helt nyligen, det är att man sätter extra mycket fokus på förvärv. Så att vi kan också på det viset förvänta oss en ökad försäljning genom det, men också att den här fordonsexponeringen minskar även framöver. Så det blir ett köp och man behöver inte ha väldigt höga förväntningar för att eftersom att det är så pass lågt värderat helt enkelt. Ja, spännande och en stor exponering mot USA, inte sant? Ja, den är väldigt stor och det är det som verkligen har varit ett ok nu på senare tid. Och det kan man ju såklart fortsatt oroas över. Men det är ju då primärt
fordonsexponeringen i USA Mm. gör att det blir som har varit riktigt trögt. Men Mm. det är liksom redan, det vet vi redan, det finns redan i aktien så att säga. Ja. Ja, mycket intressant. Stort tack Elinor, och läs hela den analysen på efm.se. Idag så fokuseras också på USA i form av amerikanska bolag i Börslunch med gäster Johan Svahn på Lancelot och Marcus Svedberg på Folksam. 11:45, missa inte det. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.